Värdig entré, tillgänglighet i kulturarvsmiljö. Bakgrunden för ett antal år sedan, och som Christian sa så har jag jobbat ganska länge med tillgänglighetsfrågor, så var det ett antal, eller vi var två ganska stora husägare eller förvaltare, Stockholms stad och Statens fastighetsverk, som såg att det här funkar inte. Och det hade att göra med den här 2000 enkelt avhjälpa hinder och annat som kom. Så vi tänkte väl, ska man inte jobba med de här frågorna rent konkret? Vi hade också ett samarbete med en lite mindre organisation, en Design för alla. Och vi beslöt att starta ett projekt som heter Tillgänglighet i kulturarvsmiljö, och det fick namnet Värdig entré. Och som många andra projekt så sätter man ihop en projektplan. Man sätter upp ett antal idéer, mål, behov, marknad, idé och produktutveckling och genomförande. Och det är väl inte märkvärdigare än någonting annat egentligen, som man jobbar i många processer. Men vi hade ett antal frågor att försöka besvara. Hur ska vi göra och vad ska vi göra? Behoven, och det har vi då definierat att de ändras ju, men vi trattade ner vårt behov till väldigt, väldigt konkret. Folk kommer inte in i våra fastigheter. Så enkelt var behovet, eller så svårt var behovet. Och det försökte vi definiera på ett antal olika faktorer. Marknaden, den kan ju definieras som positiv och negativ. Finns det någonting som hjälper oss i marknaden, då pratar jag om kunskap och produkter. Och vi kunde konstatera, det var inte så hemskt bra i det fallet. Och så var vi tvungna att besluta hur vi ska göra och vad vi ska göra. Och hur får man fram de här idéerna om man nu pratar om produktutveckling? Ordet innovation hade vi inte på våra läppar, för det är ett ord som har tillkommit faktiskt på de senare åren. Och hur ska vi få de här produkterna om det är det vi ska jobba i våra fastigheter då? Och då kommer man, för det första så undrar ju marknaden, och finns det något behov i marknaden? Och för att gå på, om jag använder ordet positiva kommersiella rutiner, så var vi tvungna att ta reda på, finns det någon marknad att produktutveckla de här överhuvudtaget? Finns det någon köpare? Kan man driva någon utveckling av de här frågorna? Och vi gjorde en undersökning i de skandinaviska länderna, och vi fann på att hur man definierar, men vi har 25 000 minnesmärken i Sverige, eller i Skandinavien, och 7 000 kyrkor. Och fördelningen kan ni se här då. Så att det finns ett ganska stor bestånd av byggnader. Och om man då sätter upp några kriterier att cirka 20% av dem ska man tillgängliggöra, så har man 1400 och 8000 vanliga byggnader att på ett eller annat sätt få tillgängliggöra. Så att man kan då konstatera att det finns något utrymme för att det kommersiella ska hjälpa oss att utveckla de här produkterna eller sättet att se det. Det var också ett viktigt argument sen när vi mötte tillverkarna, eller de som skulle hjälpa att föra den här frågan vidare, att det är ett ganska stort bestånd som vi har att jobba vidare. Och det genererar då en stor kostnad eller en inkomst beroende på hur man ser på det då. Hur ska man då jobba med de här frågorna? Och rent organisatoriskt så var vi ute på helt nya vägar eller andra vägar. Vi ville jobba ganska okonventionellt med de här frågorna. Och vi vågade inte sätta igång det här arbetet så här. Nu sätter vi igång, utan vi gjorde ett litet försiktigt försök. Så det finns något som heter sommardesignkontoret. Alltså unga studenter som jobbar. Och då undersökte vi, kan de jobba med kulturhistoriska fastigheter? Kan de möta en antikvarie? Kan de möta de här? Och det var en ganska stor utmaning. Hur ska det här funka? Och det gjorde det. Alla de här. Och då fann vi nyckeln i det hela. Det är så att man kan vara hur många olika yrkesgrupper som helst, om man har en grej gemensamt, och det är ett gemensamt mål. Det kom då alltså vara jätteviktigt i det här projektet att vi måldefinierar vad är det vi vill. Sen kan det vara hur många yrkesgrupper som helst kommer in. Det är projektets svårigheter eller kunskap som har det att få det att organisera det då. Så då kan man säga, jaha, då kan vi dra igång, eller vi hade förutsättningarna att dra igång ett projekt då. Och nu tänkte jag som så att jag tar med på, ja, det var de här byggnaderna överhuvudtaget. Det vill jag också säga är viktigt att vi hittar någonting och jobba. Här uppe med den här är residenset. Här är Liljevalls konsthall, residenset i Göteborg. Bostadshusen, Skeppsholmshotellet i Stockholm. Bankohuset, vårt huvudkontor. Och Stockholms stadshus. Alltså ganska gedigna, kanske lite väl svåra byggnader att arbeta med. Och det var de som vi ville prova den här tesen om det kan fungera.
Och jag tänkte bara förklara vad vi står för, vad vi menar med en värdig entré. Jag tänkte ta exakt 6 minuter för er uppmärksamhet om dem. En värdig entré och ringa på vattnet, det står för att skapa en tillgänglighet för alla. Alla ska ha möjlighet att komma in i en byggnad. Alla ska på ett värdigt sätt kunna både för byggnadens del och vistas i byggnaden. Det står för ett antal begrepp som heter tillgänglighet självklart. Vi pratar om säkerhet, vi pratar om att utveckla några nytänkande, vi pratar om ett mervärde. Och självklart så talar vi om tillgänglighet som ett begrepp. Och vi har själva pratat om begreppet universal design eller design för alla. Det är en metod som naturligtvis kan, för arkitekterna kan kalla det en skissmetod, men en metod som vi på ett eller annat sätt vill utveckla. Och här ser man då redan tänket i det hela, före och efter, som ett exempel i Kalmar slott då, där man lägger ut den här gången och förhoppningsvis ett hemortsmaterial, kalksten som funkar för alla och ett designtänk som man kan använda även i den här äldre bebyggelsen. Vi talar också om en form av säkerhet. Här har vi byggt den här nya hissen i Kalmar slott som både har sina ingrepp eller inte. Det är en kulturhistorisk värdering, men det skapar också en säkerhet att kunna röra sig i byggnaden för den som är där. Och det är jätteviktigt att man till exempel i händelse av brand kan använda den här hissen då för en utrymningshiss. Och det skapar också en logik att kunna använda den här fastigheten längre över. Och här krävs första ordet kunskap. Och det krävs också när man jobbar med de här byggnaderna ett samspel mellan olika arbetsgrupper. Arbetsgrupper, väldigt många olika. Vi skulle till exempel tillgänglighetsgöra Bohus fästning. Helt omöjligt kan man säga. Vad gjorde vi? Vi tog ihop folk som hade kunskap och värdighet för att skapa en värdighet både för byggnaden och för den som ska vistas och använda den. Och vad gör vi? Vi bygger en timmerkåk i den här kulturhistoriska miljön som vi då påstår på ett eller annat sätt skapar en värdighet både för den som besöker byggnaden och den som använder byggnaden och för själva fästningen i sig. Och jag skulle också vilja säga att det är, här ser ni det här lilla tillskottet. Jag tror alla kan se att det är byggt nu, men se, det faller väl ganska fint in i bilden. Jag tycker det här är ett av de mer lyckade exemplen vi har gjort faktiskt, där man tillgänglighetsanpassar en helt otillgänglig byggnaden. Det var ordet värdighet vi pratade om. Och då kan man säga att då är vi på gång att hitta ett arbetssätt. Man måste jobba olika yrkesgrupper. Och kan man tillämpa det i alla projekt? Ja, synsättet, men arbetssättet måste anpassas för varje fastighet. Bostadshuset Långa raden på Skeppsholmen, där vi inte kunde använda alla entréerna utan vände på entréerna som på högersidan. Och helt plötsligt har vi några trappor som vi kunde, måste komma upp för. Och då undrar man, kan man använda det som ett generellt tänk? Det är många trappor på den höjden. Och genom att göra en behovsanalys så fann vi att det finns mängder med trappor. Och då vill vi göra någonting som kan passa in i miljön, som får en ganska låg kostnad. Och då börjar vi med det här projektet som en lyftplattform som ligger i en låda som har sin värdighet mot byggnaden i material och annat, i funktion. Och inte ska göra något väsen av sig. Den kan då senare med en väldigt enkel konstruktion lyfta mig upp så jag kommer upp, högre upp. Högre upp så den lyfter både horisontellt och vertikalt. Och skapar då för er som bygger i bygggemenskapen en väldigt bra gräns mellan vad byggaren och den här leverantören ska ha. Och man placerar den här metalllådan och det drivs av en 24-voltsmotor. Och den där kan funka även när strömmen har gått. En ganska enkel konstruktion. Inga nyuppfunna massa motorer utan en enkel komponentsammansättning. Och här ser ni då hur dess rörelse den kan lyfta uppåt. Och den gör den här, ställer sig på trappan på det här sättet. Och genom att utveckla den här konstruktionen så kan man få en seriell produktion. Alltså det blir ingen jätte... Vi var in på kostnader och jag är väl den första som måste säga att det kostar faktiskt kulturarvet och tillgängliga. Det går inte att komma ifrån det. Men det är värt varenda krona och det gäller att man investerar den rätt. Och den här nu finns i en serieproduktion.
Vi har skapat ett nytänkande. Man kan köpa den. Jag tror det är levererat något snart 100 stycken sådana här. Och jag hoppas att marknaden fortsätter att utveckla de här produkterna. Det var ordet nytänkande. Och kan man då få något mervärde i några fastigheter? Flera av er kanske känner till Liljevalchs konstmuseum. En fantastisk byggnad som egentligen ur nya perspektiv inte riktigt funkar ganska så bra för tillgänglighet för andra grupper. Den här trappan med sin fantastiska värdighet, den såg faktiskt inte riktigt så här ut 2008 när vi började. Det hade kommit upp nya behov. Man hade inte underhållit den på ett annat sätt. Och hur ska man då göra att flytta handikappentrén som det hette från varuintaget upp till den här huvudentrén? Det var väl ganska självklart, men hur ska man göra? Och då är väl den stora diskussionen, är det en hiss eller ett lyftbord? Och projektet jobbade ganska länge med det här och kom väl fram till att egentligen är det en typ av lyftanordning eftersom det är så hög steghöjd. Samtidigt kunde vi konstatera att till höger i bilden finns en helt oanvänd yta som man skulle kunna använda. Där vi kunde lägga in en ramp som kunde användas för olika delar. Och för övrigt ibland står man och köar här när man ska in till Liljevalchs konsthall. Det var rampen som egentligen är alldeles för lång, den är 40 meter. Men vad vi gjorde var också att jobba med den här lyftbordsproblematiken. Och vi behöver inte gå in på vad som är hissdirektiv och maskindirektiv, men det är två helt olika saker att jobba. Vi skapade egentligen inte en hiss utan ett lyftbord i schakt. Och det som var, om man säger så, unikt i projektet. Ja, förhoppningsvis är det mervärdet att vi har skapat en god design. Men vi har också utvecklat, för er som jobbar och är rullstolsburna vet ni att man måste kalla på en sån här lyftbord med förhållning. Det behöver man inte. Vad har vi gjort i värdig entré då? Ja, det är en balansgång i förhållande till bevarande, utveckling och värdighet för besökande. Jag påstår, och får ni själva döma, att vi har skapat innovativa lösningar i vilket sätt att jobba. Och vi har demonstrerat den professionellt gestaltade tillgängligheten. Jag vill inte nog understryka hur viktigt det är. Och vi visar på ett samspel mellan beslutare och andra som jobbar. Och här kunde egentligen projektet ha slutat faktiskt. Men på något sätt så uppmärksammades projektet. Och det finns en organisation eller en myndighet som heter Vinnova. Ni kanske känner till på det. Och vi sökte lite pengar, eller sa så här, vi vill ju fortsätta vidare med det här projektet då. Och då undrar de, vad har ni gjort under alla de här åren? Ja, vi har gjort det och det. Men nej, vi är inte intresserade, sa de, att ni ska gå vidare. Vi är intresserade hur ni har jobbat. Och tur var det, jag är ju en sån här liten myndighetsorganisation där man skriver protokoll, ni känner igen det så här. Så vi kunde följa hela processen ganska noggrant och fick då uppdrag att göra en jätteutredning eller en stor utredning under ett helt år. Hur har de jobbat i det här projektet då? Och det mynnade ut i två delar. Dels att konstatera pilotprojektet, finns det ringar på vattnet? Och en checklista eller en guidelista för hur har man jobbat. Och nu har ni svårt för att läsa. Och det är inte meningen, för det här kan ni läsa vidare om. Men hur gör man någonting som inte finns i sinnebilden? Hur ska man få det här i verklighet? Och jag kan väl säga som mina egna erfarenheter. Ni kan inte nog förstå hur långt det är mellan att göra en skiss och få någonting i produktion. Det är mil emellan. Och det är mil emellan att förstå varandra. Och det är väl det som vi lyckades till sist. Och det tog väldigt lång tid att skapa det här samspelet. Och man måste ju förstå att det är både byggnadsindustrin och byggbranschen som måste lite tänka om. Och vad gjorde vi då? Vi sa att vi gjorde ett antal steg. Självklart ska man ju identifiera och förstå vad det är man handlar om. Det är väl inte så konstigt. Man måste också förstå att man måste se behovet. Och i vårt var det väldigt, kan man säga, stuprörsbetonat. Det handlar väldigt mycket om hur jag ska lösa entréfunktionerna i den här sammanhangen. Vi kom snart fram till att vi måste ha kunskap. Vi går inte till exempel till en byggare eller en tillverkare, utan vi vill ha andra personer och ett samspel mellan dem. Och då kom vi till att vi måste upphandla en kompetens. Och det är nyckelpersoner vi pratar om. Där återigen jag sa, målet är samma. Det fanns upphandling, det var antikvarier, det var fastighetsförvaltare. Det var industridesigner, märk detta, det var arkitekter. Och vårt i projektledningen som jag tillhör, vår utmaning var att få det här att funka ihop. Och det gjorde det riktigt bra. Det var ytterst sällan det blev något bråk, om jag säger så. Det var andra faktorer som spelade mot oss, men inte samspelet emellan. Alltså kan man säga hur viktigt det är
att skapa en god värdegrund för upphandling. Vad händer sen då? Och det är detta som är kritiskt i alla projekt. Det heter fina ord. Verifiering, kvalitetssäkring. Ni som jobbar med projekt, ni vet att det handlar aldrig om så här som går så här framåt. Utan det är gå bakåt, gå framåt, gå bakåt. Och när någonting är fel, eller man vill, det är det som är konsten. Att våga gå tillbaka, vi kallar det en snurra. Och ta med sig kunskapen och föra den tillbaka. Det är det som är designprocess, eller våran process, som är så otroligt viktigt. Och då ska man ta vara på den här kunskapen. Att man sen ska specificera utmaningen. Att man, jaha, det är nog det här, inte det här är det, utan det är nog det här vi vill. För då kan man gå ut till nästa steg, att man upphandlar någonting. Och hur ska man då upphandla med någonting som inte finns på marknaden? Jo, det gäller att man skapar ett förtroende mellan den som har idén och den som ska utföra. Alltså byggaren i vårt fall, och vad heter det, en produkttillverkare. Och att de förstår behovet med att användarna är med hela tiden. En av våra nycklar är att användarna, och då pratar jag om alla, inte bara fastighetsförvaltarna, utan även funktionshindrarna har varit med i processen. Och sen genomför vi det, och då kommer det här nya igen, att man hittar ett samarbete mellan varandra. Det är inte en färdig produkt eller färdig, utan hela tiden när vi utvecklade Liljevalchs så var alla med i alla stegen. Det kan man säga är en av nycklarna, och då kan man säga att det finns en checklista för det här. Och jag vill komma till så småningom är att det här kan ni läsa lite mer senare om. Men om nu projektet precis har slutat under en viss tid, så fortsätter det leva. Och mycket av det här, checklistan som jag sa, är en utveckling. Jag tänkte bara gå på en resa, vad som har hänt i det här ringar eller värdigan 3-projektet. Här började med det här lyftbordet en gång i tiden på Folkoperan. Det gick vidare till lyftbordet på Sofia. Här ser ni lite dåligt kanske i bilderna att det sänker sig. Ni har sett behov, sett förutbilderna på det här sättet. Och helt plötsligt, vilket var kul, så har vi hamnat. Jag var i, höll ett litet föredrag i Paris för 3 år sedan där jag berättade om det här, och Skifte Monument de Paris fick någon assistent som åkte till Stockholm, och så blev det så småningom installerat ett lyftbord apropå ringa på vattnet. Allt det här då som jag har pratat om kan ni läsa i det som finns en skrift som heter Värdig entré. Den finns i tryckt form, men ni kan lika väl hämta skriften på det som heter SFE, bygga på kunskap, värdig entré, eller googla på det. Så kan ni hämta den här skriften, den finns även på engelska för er som vill. Det finns den här processen som ni inte kunde läsa. Det finns även faktiskt en animerad film som handlar om arbetsprocessen, och även den finns med både text på svenska och engelska och med engelska språket. Det var en resa genom värdig entré-projektet som jag har varit med om. Tack, Per-Anders.